När Katrin Jonsson från Kinna var 12 år träffade hon en man via internet. Han var vänlig, lyssnade och förstod. Sedan vände det från en dag till en annan och mannen började förgripa sig på Katrin sexuellt. Idag är hon 29 och har arbetat hårt för att gå vidare från upplevelsen. Man kan ta sig igenom allting. Människan är oftast mycket starkare än vad man tror. Och absolut så får man vara arg på omvärlden. Och man får vara, men man kan inte riktigt låta det stoppa in, utan kanske spåra mer till att visa att det här inte är rätt. Det dröjde ett par år innan polisen ringde. Då hade 4 andra tjejer också gjort en polisanmälan och bevis hade hittats under en husrannsakan hos mannen. För Katrin är det viktigt att poängtera att det som hänt henne kan hända vem som helst och att det finns en väg tillbaks från att bli utsatt för sexuella övergrepp som barn. Jag har gjort det, absolut, men det tog tid. Jag har varit sur, jag har varit arg, jag har gråtit, jag har... väldigt konstiga beteenden. Men framförallt lite jävla anamma. Och det kan man komma långt på.